Och därmed så skulle jag vilja hälsa Tor välkommen fram för att berätta om tillgänglighet ur ett rättighetsperspektiv. Tack så hemskt mycket. Jätteroligt att vara här idag. dag. Eh, Tor Gustavsson heter jag och jag kommer då från Funktionsrätt Sverige. Eh, en organisation som har 52 medlemsförbund. Ni ser några av dem här på bilden. Eh, det står Afasiförbundet, Hjärnskadeförbundet Hjärnkraft, RSMH. Ni känner säkert igen en hel del av dem. Eh, och vi är alltså en bred samarbetsorganisation för mänskliga rättigheter. Och, eh, våra medlemsförbund är 52 stycken som, sagt, som representerar 400 000 människor i hela landet. Och vi har enats under eh, målet då om ett samhälle för alla. Och ett samhälle för alla, det är ett tillgängligt samhälle. Eh, och det här tillgänglighetsdirektivet då som kommer att eh, genomföras i Sverige till 2025. Eh, det, är ju då, det syftar ju både till det här att det ska vara lika tillgänglighetskrav i olika länder för att underlätta handel och, och så. Och eh, ser vi lite på bilden här att tänkt att illustrera det att det är lite att det är lättare om, om det fungerar mellan länder. Eh, och, men samtidigt en väldigt viktig del också i det här som står i ingressen också är att säkerställa fullständig respekt för rätten för personer med funktionsnedsättning. Och det här syftar till att säkerställa deras oberoende och deltagande i samhällslivet. Ja, och sen så är det lite grann det här om att det tyvärr, har blivit försenat då, och det är något som vi har äh, lämnat synpunkter på. Att, äh, vi tycker inte att genomförandet i Sverige har, har varit så bra i alla delar eftersom man inte har tagit hela direktivet då, med alla de äh, bra krav, tycker vi, på tillgänglighet så, som finns inom olika områden där man kan använda det. Man kan använda dem i ganska många sammanhang i upphandling, när det gäller strukturfonder men vi ser också att, som vi förstår, att ett överträdelseförfarande har startat. Då, så att vi får se hur processen går framåt eh, med direktivet. Det här handlar ju om rättigheter. Tillgänglighet det är en förutsättning för att personer med funktionsnedsättning ska kunna leva självständigt och på lika villkor i samhället. Och FNs konvention om rättigheter med, för personer med funktionsnedsättning gäller faktiskt i Sverige sedan 2009. Det är då en ganska ung och modern konvention. Eh, den handlar väldigt mycket om rätten att leva oberoende, som jag pratade om. Rätten att leva egentligen ett självbestämt liv. Självbestämmande är väldigt viktigt och fullständigt deltagande och inkludering i samhällets alla delar. Det handlar om lika villkor, icke diskriminering. Och konventionen har. Finns nu i 185 länder runt om i världen har godkänt den här konventionen, ratificerat den. Så det har varit en stor framgång över hela världen och EU bland annat då har har också godkänt konventionen. Så att de här rättigheterna gäller i stora delar av världen. Och en, princip, en grundprincip i konventionen är ju den här principen om universell utformning. Det handlar om sådan utformning av produkter, miljöer, program och tjänster att de ska kunna användas av alla i största möjliga utsträckning. Utan behov av anpassning eller specialutformning. Och vad betyder det då? Jo, det betyder ju att man redan från början ska utforma samhället så tillgängligt som möjligt så att så många som möjligt kan använda produkter och tjänster från början. Och det är viktigt då att tänka på det här att inte skapa stigmatiserande särlösningar. Tillgänglighet ska då bedrivas i olika på olika sätt. Eh, redan från början då ska man eh, utgå från universell utformning när alla nya produkter, tjänster och miljöer skapas. Men sen ska man ju också gradvis ta bort de befintliga hindren för tillgänglighet som hela tiden uppstår. För man når ju aldrig 100% procent, utan det gäller hela tiden att ta bort det som uppstår och samtidigt då individuella stöd och insatser. För de som behöver det i skolan, på arbets i arbetslivet och så vidare. Och skydd mot diskriminering i lagstiftning. Och sen 2015 så har vi ju faktiskt då bristande tillgänglighet i den svenska diskrimineringslagen. Jag tänkte visa en bild här som illustrerar hur det kan se ut eh, när eh, Användardata egentligen som visar hur det brukar se ut att människor om man konstruerar saker för de här i mitten. Då, det är en ganska stor del av användarna som gör saker på liknande sätt, har ungefär liknande behov. Då når man ganska många, men de här längre ut i, i den här stjärnexplosionen, de här prickarna, där är det glest mellan dem. Men de är ändå ganska många och ska man då konstruera produkter och tjänster som funkar för alla. Då måste man titta på hur de använder saker. Och hur de gör. Annars skapar vi exkludering av de här. Och då är det viktiga förutsättningar här för att, som ni ser på bilden till höger, att vidga spektrumet av användare. Då. Det handlar om att skapa flexibla lösningar. Eh, och de här olika sätten att använda en sak på som man måste bygga in. De ska också vara likvärdiga så att man inte skapar särlösningar som är sämre då. Och det här också att man utgår från användare med störst behov. För gör man det så erfarenhetsmässigt så blir det ofta ganska bra för de flesta. Och låt användarna vara med i designprocessen när man tar fram saker, nya saker. Och då ser ni här en, hur det kan se ut att man identifierar användarna till att börja med och användningssammanhangen. och att man då också tittar på vilka som idag inte kan använda saker och ting och varför och att man försöker analysera och förstå de här och ha med det i hela designprocessen. När man utvärderar lösningen. Det finns. En standard som nämns här SSE 17161, tillgänglighet genom universell utformning och det är en standard ni gärna får titta mer på. Den gäller alltså. Den finns på svenska. Men. Den finns att ta del av. Den är dessutom som Hasse påminner mig om här eh, gratis att använda, så den finns på Ja, han kan <laughs> fylla i här. Den är friköpt av PTS. Så ser det ut så att den är väldigt. Jag, jag rekommenderar gärna att titta på den, för den kan hjälpa organisationer att jobba med de här frågorna också. Att att med tanke på den här lagstiftningen som kommer nu. Hur det nu än är så. Många står tyvärr utanför idag. Ungefär en av tio står ju faktiskt helt utanför det digitala samhället. Det är något som borde kanske uppmärksammas mer. Att det är faktiskt många som överhuvudtaget har svårt att komma in och ta del av digitala tjänster. Webbplatser. Vi ser att 82 procent ungefär kom det en undersökning som visade av de offentliga webbplatserna är otillgängliga idag. Eh, och det är ju trots att det finns det här webbtillgänglighetsdirektivet sedan flera år. Och eh, så vet vi att relaterad information på produkter och tjänster, du, alltså. Manualer och etiketter och allt sånt här, det måste ju också vara begripligt och tillgängligt. Och ofta ser det inte ut så idag. Eh, många grupper har, har svårt att, att läsa och det behövs också många gånger lättläst information och så. Eh, och Det här är inte minst väldigt viktigt när det gäller samhällsinformation. Och så har vi de här andra exemplen. BankID och andra betallösningar. Det stänger ute många människor, inte minst med kognitiva nedsättningar idag. Och eh, teknik för taligenkänning. Eh, det används i allt hö högre grad och i kundsupport, men det fungerar väldigt dåligt för de som talar på ett annorlunda sätt eller så. Eh, Idag är det ju fasidagen faktiskt. Det kanske ni inte vet men det är en grupp då som upplever det här ganska mycket. Att, de här problemen. Och det handlar överhuvudtaget om när vi gör AI-teknik, AI-lösningar att vi måste tänka in den mång mänskliga mångfalden när vi eh, utformar de här nya lösningarna så att alla kan vara med från början. Jag lämnar över till Kristin från Sveriges konsumenter.